Marcus Högström, 1-5 mot Brynäs. Vad hände? De är ju vassare runt vårt mål och slår oss. Jag vet inte hur många gånger. 3 mål tror jag i alla fall. Och sen utöver det också. Så att de är hetare framför vårt mål. Det är där vi släpper in för många mål. Det kändes ju som ni blev mer och mer nedtryckt. Och period 2-3 kom ni knappt över mittlinjen. Nej, det låste sig lite idag. Jag tycker... Ja, det var ingen jättebra match, utan jag tycker de är hetare och vill mera och lyckas göra de sakerna. Vad är det som gör att de lyckas dagla fast det då? Är det bara inställning eller? Nej, alltså det finns väl vissa speltekniska saker som inte gör bra, och sen är det viljan finns ju där till 100%. Det är bara att ibland när det blir frustrerat så vill man så mycket, så tar man saker som inte finns och så spelar där det inte är öppet man spelar. Så att det blir lite frustrerat och så låser det sig. Det syntes, för det var något ord jag satt och tänkte på hela matchen, att det var stor frustration, det kändes hela vägen upp. För när ni väl hade chanser så var det en och det flög allt. Det var liksom inga bra chanser när det väl kom till skott. Nej, det... Men det var lite så här, ja, jag försöker väl, och sen blev det inte mer liksom. Ja, nej, det blir lite en och en. Det blir så när man är lite frustrerad. Man tar saker som... Ja, man åker lite stängt och då har man ingen med sig. Man spelar en mot fem och två mot fem. Och det blir jobbigt liksom, så att... Ja. Och sitter man i knäpp på sin egen målvakt och knappt kommer upp på andra sidan, då är det svårt att göra mål. Ja, det är såklart. Vi har ju haft jättebra försvar hela... serien, och då tycker jag inte vi är bra alls, utan de... Vad är det som gör att man blir så där tillbaka tryck, så att ni verkligen backar, ni fastnar ju där nere? Ja, men vi börjar ju matchen med att vi tar inte kommando, utan de får ju bara, vi vinner tek, men de kommer till läge direkt och så tekning i våran zon och så smack, och så har de momentum direkt och så jag förstår, jag tyckte det var en konstig start. Vi brukar kunna börja mycket bättre hemma och bra energi, och det kändes bra i laget, och det är väl att det låser sig lite. Ibland när det blir så där att det liksom går för snett från början, är det svårt att bryta det då? Nej, det kan jag inte påstå. Vi har väl varit som bäst i tredje perioden varenda match nästan hittills. Och ni vet ju att ni kan hämta upp stora underlägen. Ja, det gjorde ni alldeles nyligen. Så att, det är inget fel. Alltså, det går ju alltid att vända. Matchen lever i 60 minuter alltid, så att... Men idag det fanns liksom inga tendenser att det skulle bli någonting, någon vändning, utan det var tungt från början, tycker jag. Eller tungt, men det var svårt. Hur gick snacket inför sista då? För man tänker, man har liksom den sista chansen där i pausen att snacka upp sig och komma ut, och som du säger, ni vet att ni är starka tredje, ni har den förut. Ja, det var väl lite ilska, lite... Många som ville vädra, och vi pratar ju ganska mycket, men vi får inte någon effekt på det i sista, utan det blir... Matchen spelas väl mer eller mindre av. Vad ska ni göra för att lyfta det här då? Ja, men bara komma tillbaka till det spel vi har haft och sen förbättra oss i de saker vi behöver förbättra oss. Och till exempel? Spelet med puck. Komma in i deras zon bättre. Sen är det ju alltid, det är en lagsport, men det handlar även om spelare som ska in, och vi har många som ska ta klivet, och då gäller det liksom att kliva upp på personens bästa och känna att man ger det här 100%. Så det är många som har gjort ett bra jobb, men sen vi behöver alla med på tåget liksom. Man kan ju aldrig skylla på att man har ett oerfört lag, eller lite kanske, men det ska inte behöva spela en roll. Men känner att är en sån här match när det skiter sig från början? Blir det extra tungt då? Nej, det tycker jag inte. Alltså, oerfört, alltså vi... Det är oerfört på så vis att det är en hel del som inte har spelat i SHL ändå. Jo, så är det. Men det är en lång säsong, och det är många som kommer ta klivet. Och sen om det är 5 stycken som tar klivet från november och hela... Det får man ju se liksom. Jag tycker det är många som har börjat bra, och sen har haft lite tunga borta förluster i sista perioden, och med udda målet tror jag alla borta matcher. Så att det har inte riktigt svängt över på våran sida, men som turen, det förtjänar man. Ibland är det en centimeter för mycket, ibland är det en centimeter för lite liksom. Det är en jävla hårsmån för vad som ska bli bra liksom. Så att, men
i regel så förtjänar man det mesta. Liksom. Men det gäller också att kunna göra mål då. Och ni är ju ett av de lagen som gjort absolut minst mål. Vad beror det på, bortsett från den här matchen, om du ser bara de här första matcherna? Spel på puck och spela till varandra och skapa lägen för varandra. Vi behöver göra lite flera mål. Och vi har haft problem med powerplay hittills. Men det var väl en av ljusglimtarna idag. Vi spelar, skapar tillräckligt med chanser för att göra mål. Och mer än så kan vi liksom inte göra i powerplay. Utan skapar vi chanser så kommer vi göra mål. Och det har vi inte gjort någon match. Jag tycker det här var... Ni hade ett powerplay som inte var så bra i första. Då fick ni inte ens till någon uppställning. Nej, då kom det lite fel in liksom. Men sen om man tar det till helheten så skapar vi tillräckligt många chanser. Och sen att det inte studsar in, det kan man inte göra så mycket åt. Men spelar man på det här sättet över tid så då kommer vi göra många mål. Hör du sist här, nu väntar ju Champions Hockey League mitt alltihopa. Är det bra eller dåligt? Jag älskar att spela hockey och tycker att Champions League är fantastiskt roligt. Och åka ner till Schweiz och möta ett av deras bästa lag. Det kan inte klaga. Kanske bra att få ett break också från, från vardagen. Eller vardagen, det blir match och match kanske. Ja, för mig spelar ingen roll. Jag tycker det blir fantastiskt roligt. Nej, jag tänkte att det kanske kunde vara bra att rensa huvudet lite från SHL-vardagen. Ja. Eller är det match och match? Jag tycker det är lika roligt. Jag tycker det är en fantastisk idé och det som har startats tycker jag är toppen.